Idag tänkte vi visa 3 sätt att göra enkel och billig 3D-konst. För det behövs tavlor, papper i olika färger, linjal, penna, kniv, sax och limstift, tygrester eller oanvända kläder, limpistol och textillim, tavelkrokar. Börja med att ta isär tavlorna. Ta bort glaset ur dem. Fäst ett papper i den färg du vill ha som bakgrund på kartongerna. Klipp ut bitar tyg som du vill ha på tavlan. Placera dem där du vill ha tyget på framsidan och fäst dem med lim på baksidan. Klipp av extra tyg om det är för mycket. Om klippkanter är synliga kan du fästa in dem med textillim. Fortsätt tills du är nöjd med utseendet. Fäst en tavelkrok på baksidan av kartongen med lim. Sätt in din konst i ramen igen. Välj ett lite tjockare papper i en valfri färg. Markera ut med penna och linjal. När du är nöjd med antalet bitar och storlekar kan du klippa ut dem. Den lilla biten är 2 x 6 cm och jag markerade ut 2 cm in från kanten på båda långsidorna. Här kör jag kniven lite lätt mellan olika punkter. Det gör det mycket lättare att vika sen. Jag gjorde detta på alla bitarna men i lite olika mönster. Jag skar sedan ut bitar i papper med andra färger och texturer som jag sedan limmade fast på olika delar av de gröna pappersfigurerna. Exakta mallar för bitarnas mått och vikningar finns länkade i beskrivningen här under videon. När du är nöjd med dina bitar kan du lägga ut dem på kartongen i det mönster du vill ha och sedan limma fast dem. Sen är det bara att sätta in kartongen i sin ram. Så, till den sista. Välj ett papper i någon eller några färger som är lite tjockare men inte för tjockt. Rita ut eller skriv ut mönsterbitarna på pappret. Det hittar du i beskrivningen här under videon. Klipp sedan ut alla bitarna. Lägg linjalen så att den följer linjerna och dra kniven lätt längs med alla linjer. Vik sedan in längs alla de linjerna. Vik sedan ihop figuren så här som jag gör nu. Och så gör du bara det ett par gånger tills du har tillräckligt med pyramider. Lägg ut ett mönster som du vill ha på kartongen. Du kan också välja att limma ihop flera pyramider. När du är nöjd är det bara att limma fast dem på sina positioner och sätta in kartongen i ramen igen.